Ja, god kväll och välkomna till vårat finalextra, eller ska vi rent utav säga godnatt med tanke på att vi har blivit något försenade. Vi beklagar det. Men det lär väl under alla omständigheter bli en väldigt god natt, åtminstone för alla ÖIS-supporters, om de nu klarar av att sova efter allt de varit med om den här spänningsfyllda söndagen. Vi ska under den här halvtimman hinna med och hälsa på nere hos mästarna på deras segerbankett, men vi ska också spegla ett och annat som ligger till grund för att resultatet har blivit som det har blivit. Så här sa exempelvis ordföranden Ingvar Fast i ett Västnytt den 30 september. Stor respekt för kamraterna. De har ett gediget lag, ett väl samspelt lag, stora resurser. Men vår målsättning är att vi ska gå förbi kamraterna, helt naturligt. Förbi alltså? Förbi, ja, just det. Vi är på god väg. När ska ni vara bättre och bäst i stan? Säg 87. Då har vi förverkligat den här målsättningen vi hade att tillhöra de absolut bästa lagen i Sverige. Ja, det ser man vad det händer mycket bara på några veckor här i Göteborg. Välkommen förresten till Hotel Paris, mitt i centrala Göteborg. Timman är sen, men ändå så har festen bara börjat. Och tala om fest, Fast är här, Ingvar Fast. Vad säger du nu när vi har svart på vitt att du hade fel? Det är väl skönt med planerna spricker så att säga åt fel håll. Det är väldigt glada över. Precis så står det på telegram som kom från TT förresten alldeles nyss. Och så här, sorry Örgryte, tyvärr sprack planerna. Det är precis vad du har gjort alltså. Ja, vi är väldigt, väldigt glada. Är du överraskad? Nej, vi kände väl redan när vi började i våras våra matcher att vi hade fått in en kampmoral i det här laget som skulle leda väldigt långt. Och de äldre spelarna hos oss, de, även de yngre, har smittats utav de här nyförvärven vi har fått. Hur mycket pengar, Ingvar, har ni tjänat nu på SM-guld? Jag vet inte räkna på det riktigt, men det ligger något över 1,2 miljoner kronor netto. Det är alltså ren vinst. Ja, det är det. Du behöver inte gå så långt tillbaka i tiden för att upptäcka samma röda siffror. Hade ni skulder på mer än så här kanske? Ja, ungefär ett år sedan så hade vi detta i skuld. Det är samma saga, samma snabba vändning som IFK Göteborg. Ekonomiskt hade vi inte något att få. Ja, det är ju det som är så fantastiskt. När det börjar gå bra så går det otroligt bra. Och ekonomin betyder väldigt mycket. Utan resurser kan man inte göra någonting. Så det här hjälper oss väldigt mycket. Men vad ska ni göra nu när ni fyller 100 år, 1987? Det finns ju inte mycket kvar som kan bli bättre. Man måste vinna Europacupen kanske. Och först och främst ska vi se till att vi stannar kvar och är bland de fyra bästa lagen i Sverige. Det är en hög målsättning. Och sen hoppas vi att det kommer att bli fint spel ute i Europa också. Ja, det väntar nästa år i Europacupen. Vi ska fortsätta och tala med Örgryte spelare och ledare nu. Varsågod, Thomas. Vi ska alltså följa festligheterna här på ovalen. Och det sjungs och det spelas och det dansas som ni hör i bakgrunden. En melodi som har sjungit väldigt mycket, den har åtminstone en väldigt enkel text. För det är bara SM-guld, SM-guld, SM-guld. Och så har vi hört Gunnar Samuelsson och sett honom framföra rosen. Vilket också var en fantastisk upplevelse. Vi ska få se vad de här killarna kan på plan så småningom. Och vi ska tala med dem här i soffan och fåtöljen också. Men vi ska börja med att titta lite grann på sammandraget av dagens match. Den match som alltså innebar att ÖIS blev svenska mästare. Och efter en knapp halvtimmas spel har ÖIS frispark. Och Jan Gidebratt klämmer in sitt andra mål för säsongen. Och det är ju inte konstigt att han blir så här överlyckligt glad. För vilket mål han gör dagens första. Och med det målet så satte han ju ordentlig press på IFK Göteborg. Men de kom tillbaka, blåvitt. Och skapade situationer i straffområdet. Kalabalik och Torbjörn Nilsson. Som får hjälp av Dennis Olsson. Som inte riktigt vet vad han ska göra av fötterna. Och så träffar han bollen olyckligt och styr in den i eget mål. Och så är det 1-1. Och utgångsläget är detsamma som innan. IFK ska göra två mål till. Det vill säga mer än ÖIS. Men så kommer början av andra halvleken. 7 minuter in så får Jan Hellström chansen. Thomas Wernersson stoppas av sin egen medspelare Stefan Pettersson som står emellan de båda. Han når inte fram. Och Hellström ger Örgryte ledningen med 2-1. Nu måste IFK göra minst 3 mål igen. Peter Larsson gör väl kanske ett av årens mål på Ullevi. När han utjämnar till 2-2.
Då är det inte roligt att vara målvakt och heta Sven Andersson. Och så sker då det som ÖIS:arna inte ville skulle ske, när det är ungefär en kvart kvar. Vi får se Peter Larssons mål en gång till. Här är Peter Larsson igen förresten. Och Thomas Poletten Larsson som hade kommit in så dags. Och så Dennis Olsson som idag var en riktig olycksgubbe. Stefan Pettersson gör IFKs segermål i matchen 3-2. Men det räckte ju med ett blåvitt mål till för att det skulle bli förlängning. Och det var bud på fler IFK-mål efter det att Stefan Pettersson gjort det här. Här kommer väl den fetaste chansen när det är ungefär 4 minuter kvar. Bollen till Torbjörn Nilsson. Och bollen stryker ribban. Det är ibland inte många centimeter mellan en... Jag förmodar att du nästan blir lika nervös nu när du ser Torbjörn ha den här chansen på slut. Ja, det är en jättechans han har. Och gör han mål där och det blir 4-2 så har jag en känsla av att det kan bli så till förlängningen. Men han gjorde inte mål. Vi hade också chanser, det ska man inte glömma. Nu ska jag be att säga grattis. Tack så. Och efter matchen när vi träffades direkt då var jag var lite förvånad över att du var så förskräckligt samlad som du sa, som du var. Och då sa du till mig att nej, jag har nog inte riktigt fattat det här ännu. Men nu har du fattat det, va? Ja, det, jag ska erkänna att idag var jag väldigt nervös. Särskilt de sista 15 minuterna. De var enorma, de var tuffa, ja. De var jobbiga alltså. Ja. Men sen på något sätt efter matchen så går man ner i varv och njuter. Och en sån här kväll är ju underbart alltså. Vi har ju strävat i flera år för att nå det här. Det är ofattbart i det här läget. Och du får uppleva storheter som ledare. Du har upplevt storheter också som spelare som vi så småningom ska se. Om jag ber dig plocka fram den spelare jag just idag som du tycker är mest Agne Simonsson, om jag säger så. Vem plockar du fram då? Det är klart att jag var ju en konstruktiv spelare i ÖIS och var naturligtvis bäst i anfallsspelet. Och den som kanske påminner lite grann om mig, men ändå finns ju det differenser. Det är väl lite sörjande, det ska jag väl säga. Såhär. Ni har gjort mål som liknar varandra och vi ska så småningom få se ett av dem. Ett 3-2-mål. Var? Jaha, det måste vara i svartvitt då, för det var ju länge sedan. Ja, just det. Axbom, Torben Jonsson, Börjesson, Simonsson, Börjesson nästan igen, Simonsson fri. Nej, Simonsson dribblar för länge och skjuter. Just det, på stolpen. Ett finurigt mål, allt klart. Sverige leder på 1, utomordentligt mål av Börjesson. Man anade nästan att han var på gång. De sista 2 minuter har ju varit alldeles fantastiska och ni följde med hans små vickningar och bollar ut i fölet. Och nu det här samspelet med Rune Börjesson, det är ju det mest vackra man kan få se i fotboll ungefär. Så där såg det ut då, när han gjorde mål alldeles på egen. Väldigt långa byxor. Ja. Hade. Det var det du tänkte på. Det verkar vara bra tempo. Ja. Men det var en fin skruv. Ja, det var en bra skruv. Där tog jag i alla fall stolt på in och det är viktigt. Det var väldigt likt det mål som Sören gjorde faktiskt. Ja, det påminner faktiskt om det. Det är alla med om. Man sagt att det ser ju sämre ut i svartvitt. Jag tyckte det var fint ändå. Ja. Vilka faktorer, Agne, gör det till mästare kort? Jag måste säga det att vi har utvecklat oss väldigt i år genom att vi har fått 2 fina nyförvärv, Ian Hellström och Conny Karlsson. De har tillfört oss kolossalt mycket på träning och på matcher. Mm. Plus Karl Enqvist. Mm. Sen har vi utvecklat vårt försvarsspel. Bra press har vi idag på bollhållaren och jobbar kopiöst. Det är tuffa i närkanter. Och i anfallsspelet så vi spelar, tycker jag, och man ska inte vara märkvärdig, men jag tycker vi spelar en tredjevägs fotboll. Vi spelar alltså, vi växlar om väldigt fort från försvar till anfall. Och det har visat sig det till och med när vi möter ett sånt skickligt lag, europeiskt storlag som Blåvitt, så har vi lyckats växla över så snabbt så till och med de har problem som klarar sig så väldigt bra i Europa. Och jag tycker det är en ny väg för modern attackfotboll. Det är ju 2 härliga finaler det här. Ja, underbart. Det är nästan mer än man kan begära. Ja, fotbollsmässigt, målmässigt, resultatmässigt, sitt publikmässigt, det har varit en upplevelse och det kändes
innan att det skulle bli så. Redan när vi var i Kalmar så, så kändes det så. Ja. Fanns den här tanken att ni skulle bli svenska mästare överhuvudtaget någon gång i början av säsongen hos dig? Nej, aldrig. Möjligen den kom efter första segern mot Blåvitt alldeles tidigare. Vi ska titta på en liten påminnelse om hur målfarliga ni blev. Det var nämligen när ni mötte HBK. Ja, det var på Örjans vall dessutom, bortaplan. Och Sören Börjesson naturligtvis med en elegant bredsida satte igång målfabrikationen. Det här hade egentligen ingen väntat sig, för Halmstad var rätt duktiga i början av matchen. Men när väl ÖIS-arna satt igång, då var det klippt. Här är det Gunnar Samuelsson som gör 2-0 i den matchen. Och i den andra halvleken blev det bara värre. Anders Holmvén. Och så 3-0. Och så då den oförtröttliga löparen och chanstagaren Janne Hellström. Och får han 2 möjligheter, ja då är han ju hopplös. Och sen ett mål som vi känner igen ifrån de här finaldagarna. Janne Hellström igen. Han har ju tränat på att gå runt målvakten på det där viset. Och så får vi se en annan kille som har haft mestadels otur det här året göra Örgrytes 6:e mål i den här 6-1-matchen. Peter Esberg gör det. Han har ju annars inte haft någon större lycka och skadats och opererats ett flertal gånger. Med den här matchen så hade ju faktiskt ÖIS bevisat sin målfarlighet och att de hade etablerat sig som ett topplag. Tidigare vårar har de också varit med ett tag men ofta ramlat tillbaka. Men det var på väg åt det hållet också. För mitt under höstsäsongen så kom en schackningsperiod med 3 förluster i rad. Och ändå så såg det ganska bra ut när laget tog emot AIK på Ullevi näst sista omgången. 1 poäng behövdes och så skulle slutspelet vara klart. Och ÖIS de ägde också matchen. Men övertaget gav bara 1 mål i utbyte. Och så mot slutet så utjämnade AIK på straff. Och sen kunde faktiskt resten utav matchförloppet, ja det kunde man nästan läsa i styrelsens ansikten. För alldeles strax så gör Dala Dahlqvist AIKs segermål. Ja, det var styrelsen för några veckor sedan på Ullevi. Och här sitter samma styrelse församlad. Jag ska presentera dem i all hast. Todd Svanström sitter här, en gammal ÖIS-are. Jämte honom har vi Lasse Raneng som är klubbens sekreterare. Bakom skymtar kanslisten Stig Jarlsborn. Han var med och debuterade på 50-talet. Det var den matchen Gunnar Gren inte kunde spela. Den här fantastiska publikmatchen mot IF Göteborg. Jag sitter Göran Mellberg med en vinröd slips kvällen till ära. Sen har vi en kassör. Sådär ja, tack så mycket. Jag väntar på länge. Holger Bågenholm. Stoppar vi in den tusenlappen här i fickan. Och här sitter Benny Rosén och skrattar idag. Det gjorde du inte på Ullevi. Nej, men idag skrattar jag verkligen och ler och är glad. Jag ser det. Ja, faktiskt. Det är en upplevelse som man inte kan... Men jag tror inte jag sover i natt alltså. Gör inte det? Nej. Stanna kvar då. Ja. Bakom Benny, Mikael Sedstrand. En av de kritstegsrandiga Örgryte, som ju sägs vara en klubb med kritstegsrandiga. Men det är bara Mikael och Benny som har klätt upp sig i den kostymen ikväll. Carl-Wilhelm Stenhammar, vice ordförande. Och jämte honom, och det får man inte säga i televisionen, men detta är alltså Örgrytes Anders Bernmar, P.O. Hansson. Det är fel alltså. På vad sätt är det fel? Det står ju i tidningen idag. Anders Bernmar heter jag, det heter P.O. Hansson. Jo, men så att det är Örgrytes motsvarighet till Anders Bernmar. Örgryte har en egen... De har ingen anledning. Men det är du som sköter värmningen. Det är jag som sköter värmningen. Då är vi överens om det. Tack för det. Det var styrelsen i Örgryte. Så ser de ut. Och Ingvar Fast och ordförande har vi tittat på lite tidigare. Nu går vi till Thomas igen. Och nu lämnar vi styrelsen. Varsågod. Nu handlar det om spelare. Ja, det handlar om en spelare som sitter här med rödblå halsduk och är så glad han är inte en av de där som vi alltid ser i tidningarna och alltid intervjuar i tv. Han heter Janne Gidebratt och kommer från... Jag kommer från Karlstad, ja. Och har inte bara spelat fotboll? Nej, jag i början så håller jag på med ishockey väldigt mycket. Jag tyckte det var det bästa, det roligaste jag kunde hålla på med då alltså. Men sen så
Så det blev att man var tvungen att välja någon gång. Hur gammal var du när du valde? Ja, exakt vet jag inte, men runt 15-16 år alltså. Vad var det som fick dig att välja just fotboll som värmlänning, ursäkta, säger så? Ja, nej men det är en bra fråga, för att de flesta av mina kamrater var ju hockey eller bandy, va? Men min far sa ju det att han var ju först och främst var han ju håller på i KBK då, i Karlstad bollklubb. Och då tänkte jag att någon gång så måste jag väl få upp Karlstad bollklubb eller Karlstad då. Lite grann i fotbollen, så tänkte jag att okej, jag väljer fotboll då. För att se vad det går. Och det var rätt. Och så kom du till ÖIS för hur länge sedan? Ja, jag kom för 3 år sedan, 83 då. Vi åkte ur nämligen med Karlstad bollklubb och jag var väldigt deppig då, va? Och då tänkte jag gärna att antingen lägger av eller också tänkte jag satsa ett par år till. Hade du någonstans i huvudet att det här att du skulle flytta till Göteborg och bli svensk mästare? Nej, det hade jag inte. Nej. Som jag sa tidigare så är det ju så ofta man ser det då i tv-intervjuer, radiointervjuer och tidningar och så vidare. Och det hänger kanske samman lite grann med att du inte så ofta gör mål. Men när du gör mål så har det visat sig åtminstone i år att det är fantastiskt viktiga mål. Och vi ska väl titta på dem nu. Det första är alltså i Stockholm i våras. Det ser förstås lika roligt ut ikväll. Ja, jag vill säga att det är ju någon som måste gilla mig där uppe. Alltså, som varje gång jag är i tv eller på att säga, då händer det någonting, vilket jag gör straff eller jag gör mål, va? Ja. Här kommer frisparken idag. Ja, det är ju frispark. Surren säger till mig att ta den nu gärna för att det är läge för dig, va? Ja, det gör du jättebra. Stugan här också. Välkommen Glenn Martindal. Tackar. Det var väl skoj att se de där målen. Ja, fantastiskt. Ja. Fantastiskt. Från Åtvidaberg kommer du? Ja, jag kom från Strömstad egentligen. Men jag har varit i Åtvidaberg 5 år. Ja. Där fick du en fotbollsuppfostran. Ja, det kan man säga i höga sammanhang. Ja. Men 1985 kunde ha blivit ett mellanår för Glenn Martindal. Ja, det var ett mellanår de första 6 månaderna. Men sen har det vänt och det är ju skönt. Berätta, hur kändes det i somras när du inte ens satt på avbytarbänken? Ja, det känns ju alltid tungt att sitta på både avbytarbänk och sitta utanför laget. Så det är hemskt tungt, men det är bara att ta nya tag och jäklar namn och sen komma igen. Och det lönar sig ju, verkar det som. Ja, och när du kom igen så gjorde du i det första derbyt i höst, ja det första derbyt, det andra derbyt i Allsvenskan. När du gjorde 2 mål och ni vann mot IFK Göteborg. Ja, stämmer det. En härlig känsla. Just mot IFK är det en lite speciell känsla att göra mål också. På Wernersson, din gamla klubbkamrat. Wernersson, det är skönt. Vi ska titta på lite av dina mål, Glenn. De kommer här. Därför att det blev ju en hel del mål utav just Martin Dahl från Strömstad och Åtvidaberg. De här bilderna känner du igen. Kalmar. Ja, det är Kalmar där. Håkan Arvidsson missar där. Och det är bara att peta in den under målvakten. Det var alltså första målet på Fredrik Skans. Ja. Har ni vunnit hemma i en fantastisk match med 4-2? Ja, stämmer det. Ja, det andra målet är ju både Janne, Sonny och Gunnar inblandade i före jag får bollen. Det är en fantastiskt fin passning utav Gunnar här. Och sen är det är bara att klämma dit den. 3-1 mot Kalmar. Så blir det final. Ja, sen är det final. Du har gjort mål i nästan varje match nu i höst. Ja, jag har haft lite flyt nu i höst. Jag har fått de rätta lägena, kan jag säga. Det här kanske är det vackraste målet. Ja, det är ett härligt mål. Det är suveränt alltså. Janne sticker åt andra hållet och jag sticker åt ena hållet och Sören ser mig och petar fram mig. Måste säga att Janne har varit väldigt bidragande, så det gått så bra för mig också. Vi kompletterar man kanonbra. Alltså. På vad sätt bidrar Janne, menar du? Både jag och Janne är ju kontringsspelare, kan man säga. Och han är stark i luften och jag är hyfsad på att sticka luckorna. Va? Mm. Och vi hittar den engelska modellen. En lång, tuff kille, en liten snabb. Janne är väl inte särskilt lång, men han är ganska spänstig och duktig i luften. Så han är väl target player och jag är den som sticker djupled. Vi sätter det här målet 3 gånger. Idag gjorde du inget mål.
Och i andra halvlek så var du trött och du blev utbränd. Ja, var hemskt trött i andra halvlek. Det var som deg i benen på mig ett tag där. Det gick inte att springa. Det var inte bara att sitta på bänken sen när det var reducering. Det var hemskt. Det var rekrytering. Ja, jag tänkte kanske förlängning då. Och sitta och vänta 20-25 minuter till. Det har varit fruktansvärt. Ja, från Glenn till Sorg. Det är väldigt lika spänt som om det aldrig hade hänt och som vi inte visste hur det gick, men det vet vi. Ja, det är härligt att se det, säger bilderna faktiskt igen när man ser dem på monitorn spelas upp en gång till. Ja, och det känns bra förstår jag. Ja, det känns enormt bra. Ja. Känns det någonstans nu lite vemodigt med tanke på att du flyttar ifrån dig? Ja, det är klart. Tanken det här med Europacupen och så, det lockar ju sig själv och det är ett väldigt skönt gäng. Killarna ihop här och... Visst skulle man vilja fortsätta, men det finns ju andra saker i livet också. Så man, när man får lite distans där så får man se klart på det hur man ska göra i fortsättningen. Du ska alltså bli så småningom gymnastikdirektör? Ja, det heter ju idrottslärare nu och det är min målsättning i framtiden att utbilda mig och klara av utbildningen till det. Ja. Vi talades vid efter torsdagsmatchen och vi diskuterade det här med att det är lite problematiskt att man inte får leva ut glädjen. För jag menar, ni vann ju då med 4-2 och det såg ju bra ut. Men det gick inte att vara så där jätteglad ändå eftersom det var en match kvar. Ja, i och med att man bara spelat 90 minuter, det vill säga halva matchen utav de två. Och vi vet ju också att vi möter ett av Europas bästa lag. Och de har ju då tidigare haft en förmåga att bita ihop och klara sig väldigt bra när det verkligen har gällt. Och det tycker jag är ett bra kvitto på att ÖIS nu har växt ut och blivit det laget som kunde ta den här titeln. Och det kanske inte var väntat att det just skulle bli vi som kunde rå på Blåvitt. Men vi har ett homogent lag och det har visat sig i dessa två matcherna. Ja, trodde du att ni skulle kunna hålla undan de här 4-2? Ja, innerst inne trodde jag att vi hade en chans. Det gjorde det. Men å andra sidan så tror jag att resultaten i dessa två matcherna då 6-5 ihop speglar precis resultatet. Speglar då styrkeförhållandet med dessa två lagarna. Ja. Du bjuder på många, många läckerheter. Jag tror att vi ska se några av dem. Både mål och härliga passningar. Du har fått så mycket beröm nu så att hälften kunde man nog skulle ha sagt. Det menar jag inte, för att du är väl värd allt beröm du får. Det här är mot Halmstad. Och det är så fint så det är inte klokt. Ja, det är skönt. Det var en relativt dålig match, men väldigt viktiga poäng. För vi var inne i en liten sämre period i augusti månad och var väldigt poängbehov under den perioden. Det var väldigt skönt att kunna få vinna den matchen. Får vi se det här. I slow motion. Rätt upp i kruset. Det är ju fantastiskt. Och det värsta är att det är inte bara en gång du gör sånt där. Det är ju många gånger. Det här är väl inte så dåligt heller? Nej, det ser ju bra ut faktiskt. Första gången jag ser det efter matchen. Jag ser det. Ja, det var verkligen roligt att se. Det är ju Gunnar som bryter och jag får ett perfekt läge att kunna vira den runt om. Och så en härlig träff och perfekt skruv. Ja, den sitter verkligen skönt. Thomas är ju lite skymd utav försvararna där med. Här ser vi att du kan slå passningar också. Så underbar. Jag vet inte alla vackra ord som användes om dig i radio och tv-referat. När det gäller just det här med att slå härliga passningar. Här är en till. Två mål indirekt genom Sörfäst. Fint va? Ja, det är verkligen härligt. Men det har ju två enormt fina killar att löpa i djupled, Janne och Glenn också. Så att det är ganska tacksamt att spela fram dem. Gjorde Janne Hellström. Nu sitter Janne Hellström här. Det ska ju se de här framspelningarna från Börjesson. Det är härligt att få sådana passningar. Fick du en halsduk också? Ja, det var en passning. Vad det är för klubb det här. Alltså. Här... En passning till. En passning till, ja. Och det är samma halsduk. Har du inte fler än en samma halsduk? Passningsläggare. Samma passningsläggare, ja. Han betyder väldigt mycket för både dig och Martin Dahl. För Örgryt och för målskytt och allting sånt där. Absolut, det är ju våran speluppläggare framåt sett och det kommer bli lite svårt för oss om Sören lämnar oss här, det är helt klart. Hörru du, hur ska du göra då? Du har ju proffsklubbar som står på kö här nu förmodligen och vill ha din namnteckning. Ja, det vet inte jag så mycket om. Jag har inte hört någonting själv. Men du vet om att det är en grekisk klubb till exempel som tittar på dig? Ja, tidningarna har skrivit om det och jag har läst genom tidningar. Jag har inte hört någonting själv. Du var nästan klar för att spela som proffs i Grekland för några år sedan. Ja, jag var nere en vecka i Saloniki då, och tränade med Herakles. Och det gick väl ganska bra för mig då. Men de ville inte handla med mig då. Det var lite för mycket pengar i spel då. I fjol SM-final med Norrköping och förlust. Så att det bara
vet om det. Och nu då seger Mörgryte. Ja, det är härligt. Vi hade lite psykisk blackout kan man säga när Norrköping. Men så här har vi visat att vi kan spela fotboll också. Och det har vi väl, det är väl det vi har vunnit finalen på. Du visar att du är en väldigt farlig målskytt. Vi ska titta på lite bilder på Hellström. Vi såg ett mål alldeles nyss och nu kommer det alldeles några strax här. Några av alla de mål som du har gjort. Och det här är alltså bilder mellan Örgryte och Kalmar FF. 3-1 mot Kalmar där och det är väl det som knäcker Kalmar egentligen där. Sen har vi Helvet. Ja. I Kalmar. Då får jag en drömpassning av Gunnar och sen väntar jag bara ut målvakten och lägga in den. I torsdags, SM-final nummer 1. Ruben Svensson missar och du klipper till en gång. Och så en gång till. Och där skjuter du mål med vänster. Och då ska vi strax bevisa att du gör mål både med vänster och höger fot. Och så som vi har sett idag så kan du också nicka. Ja, vänstern är väl nästan den fot jag gör mest mål med. Och sen är det huvudspelet också då. Huvudspelet är väl den starkaste sidan. Kanske inte framför mål men ute på plan då. Framför mål kan du också nicka i mål. Här har vi då nickmålet idag i den andra och därmed också avgörande SM-finalen som IFK Göteborg vann med 3-2 som ändå gjorde att ni och Örgryte och Janne kunde vinna SM-guld. Det är pris och grattis än en gång. Tackar. Ja, det var alltså några av dagens män. Vi ska tillbaka till Opalen alldeles strax. Men jag tycker att det finns anledning att träffa en av dem som var med för 57 år sedan. Så länge sedan är det nämligen Örgryte blev svenska mästare förra gången, 1928. Utav de spelarna som var med då så är fyra fortfarande i livet. Karl-Erik Holmberg, Henning Helgesson, Knut Andersson och Ivar Klinga Klingström. Idag är Klinga 88 år och skulle kanske gärna vilja vara med nere på Opalen. Men han är med oss i programmet för jag hälsar på honom på Mandolingatan. Ja, det kan inte vara bättre. Jag har aldrig kunnat tänka mig att Örgryte skulle komma så långt som att jag skulle spela i final mot svenska mästerskap. Det är 57 år sedan Örgryte var i samma situation. Då var jag med. Det var ju då i Helsingborg mot Athena. Vi vann med 9000 som jag var så mycket prat om. Såg du matchen idag? Ja. På TV. Hur kändes det? Det var nervöst, för att säga. Sista halvtimman. Finns det någon utav spelarna där som liknar Klinga som han var 1928, tycker du? Ja, det är svårt att säga egentligen. Det är väldigt svårt att säga någonting, men jag tycker ju att givet att det är något i stil med mig. Det är 1985 års Klinga. Ja. Han är vaken och rörlig. Vi ska avslutningsvis här från den här lilla intervjuhörnan på Valen träffa en som har väldigt, väldigt stor del i att det nu gick som det gick. Och han ser ut så här och han heter Sven Andersson. Jag ber att säga grattis. Tack. Var det nervöst så? Ja, sista efter de gör 3-2 så var det bara... Man tittar på klockan i ett... Det var väldigt nervös i slutet. Du kommer från Strömstad från början, stämmer det? Det stämmer, ja. Hur kom du till Göteborg då? Jag blev värvad till ÖIS då 1980. Så vann vi tvåan. Gick upp i Allsvenskan då 1980. Har du alltid stått i mål? Ja, i stort sett. Första året, det var 7 år, spelade jag ute lite grann i Strömstad. Sen dess har det blivit i målet. Varför det då? Var det så att du hade Kalle Svensson eller någon sån här som förebild? Nej, jag spelar mest med på fritiden och med killar som var äldre än mig. Då antingen fick jag vara med eller så fick jag stå i mål. Jaha. Och på den vägen är det så att jag blir mer eller mindre blir tvingad till att stå i mål. Och sen hade vi ingen målvakt i Strömstad året efter. Då var det jag som fick offra mig. Ja. Om man nu ska göra mål på Sven Andersson, hur ska man göra då? Ja, Blåvitt gjorde ju 3 idag. Det är ju något för mycket. Det är det, tycker du? Ja. Nej, du måste vara nöjd med din insats. Ja, det räckte ju alla. Vi gjorde ju 2 framåt. Vi gör ju mycket mål framåt nu.
så att det räcker om man släpper tre en sån match. Jag tror att också du ska få titta lite grann på vad du har gjort här. Med lite bilder från räddningar från bägge matcherna, tror jag ska komma så småningom. Ja, det här ser väl inte så illa ut? Nej, det är väl kanske jag kan ta inkastet direkt på första där. Sen var du nära till sen fick in den. Sen var du hörna, den fick bort lite grann där. Hur var det att spela inför så här mycket publik? Ja, det är mycket roligare än att spela inför 3000. Man blir mer inspirerad och det är lite liv, så att man blir, det är väldigt roligt. Det här är ju fint. Det är ju väldigt bra. Känner du igen situationerna väldigt väl när du ser dem så här? Ja, jag har sett dem och kollat på videon efter matchen också, så jag har sett dem en gång förut i dem. Frisparken där. Ja, det är det. Den var inte så svår kanske? Nej, den får ju mer eller mindre rakt i mag. Men den får du inte rakt på det? Nej, det var väl i och för sig inte så bra fart på skottet, men den var ju ganska välplacerad, så fick sträcka mig ganska mycket där. Det är en härlig räddning att få göra i alla fall. Ja, det är det, va? Ja, det ser ju grant ut i alla fall. Ja, det är väl bra gjort också. Där, vad var Andersson där? Ja, det har blivit en grann räddning om det. Oj, men vilket skott. Vilket ja, han får en kanonträff på den. Ja, det är Stefan Bettsson. Och det är klart att ensam är det inte så lätt. Men man alldeles ensam. Det är inte mycket att göra där. Nej. Det är ju mer än min bara chans att gå ut. Okej. Okay. Ja, jag står här och läser Göteborgsposten och klockan är strax över midnatt. Det här är rubriken imorgon när ni kan gå ut i brevlådan och hämta eran Göteborgsposten. Det här är ju för oss redan gamla nyheter, men för Örgryte än så kära nyheter. Vi är svenska mästare. Ja, vi har passerat midnatt. Det var inte riktigt meningen. Det är sent, men det är ändå inte slut här på Opalen. Här kommer man att dansa och fira in på småtimmarna. Det här är den pokalen som Örgryte nu har erövrat. Von Rosens pokal. Den har stått hos IF Göteborg på dess kansli nu, väl inlåst i några år. Nu ska den låsas in hos Örgryte. Varsågod. Ta väl hand om den. Och med denna välstämda, fyrstämmiga sång framför utav Örgryte spelare så lämnar vi och tackar för oss från Hotell Opalen. Tack från mig och från Thomas. Varsågod och ha en trevlig natt. Ja, och jag kan väl då också instämma och berätta för röjsarna som har fått höra många lyckönskningstelegram där nere på Opalen att jag hann med och också besöka handbollen i Lisebergshallen på vägen under kvällen, och där gratulerade hemmalagen RIK och Frölunda öjsarna. Men det var väl knappast några öjsare där, så därför så kan de väl få den hälsningen härifrån. Och därmed så är det hög tid att säga också godnatt. Det har hunnit bli måndag den 4 november, men vad gör det? Vi som bor i stan med Sveriges två bästa fotbollslag.